Hej på er, nu sitter jag i min nya lägenhet som jag har flyttat in i. Idag är i alla fall fredag, vi hade gym och träning som ni såg innan det här klippet. Och det var ett jättejobbigt gympass som vi körde. Vi kör liksom såna här Bulgarian split squats där man måste hålla en massa sekunder och det är skitjobbigt. Och sen hade vi basket och sprang jättemycket. Men det var ändå en bra träning skulle jag ändå säga. Men vi är alltså i min nya lägenhet. Som jag nämnde i förra vloggen så skulle jag alldeles strax flytta. Och det har gjorts. Det har flyttats. Alltså det har varit så jobbigt. Vi har haft en värmebölja här. Där det är typ 40 grader varje dag. Och såklart så tajmade vår flytt med den. Så det har packats, flyttstädats, burits, körts fram och tillbaka i 40 graders värme. This one is for the last. Nice, Ashley. Look at him. Look at Naya, just help him. Men nu är vi äntligen inflyttade. Alltså jag måste nästan visa er direkt här hur, hur det ser ut. Det är lite kaos i mitt rum fortfarande. Jag behöver ganska mycket, jag behöver åka till IKEA och köpa lite grejer. Men jag tänker att jag kan visa er ändå lite, en ofärdig apartment tour kan ni få. Nu ska vi se, här är alltså ytterdörren. Så när man kommer in, alltså ignorera det här kaoset. När man kommer in, så om man går till vänster är det där, tack. Då har vi ett badrum som inte är mitt. Sen har vi ett. Och sen har vi våra handfat som vi delar. Vi bor 4 stycken tjejer här. Och sen här är mitt badrum. Så fint. Wow. Det är en grej som är bra med den här lägenheten är att det är nyrenoverat. Alltså det är fräscht, vitt. Alltså det är ljust. Det är mycket fönster. Ja, här i alla fall. Där bor Ally. Här bor jag. Ska vi se. Ignorera. Ja, som sagt, det är lite kaosigt. Säng, skrivbord, lamporna är överallt och ja, inga dekorationer. Gardiner uppe. Här är sängen, det kan man ju se. Men här är min garderob. Det här är liksom det enda garderobsutrymmet som vi har. Och det är lite knapert. Men jag ska sätta upp en gardinstång med gardiner där. Så att det inte är öppet hela tiden. Här har jag proppat in massa skit. Det behöver inte ni veta. Sen, om man då går, nu är vi tillbaka i hallen, där bor jag till höger. Då bor Vic där. Megan, hon har inte flyttat in än, men hon kommer bo här. Inte min Megan, volleyboll-Megan. Men här är vårt kök. Återigen, vi har inte packat upp. Här är köket. Jättefräscht, nytt, rent, älskar ljusa bänkskivor. Det är så bra och fräscht. Vi bor på hörnan så att vi har extra mycket fönster. Naturligt, vad säger man? Ljusinsläpp, jättebra, älskar. Här ska vi ha en tv. TVn är faktiskt där. Vi har en soffa, en liten fåtölj. Och här har vi matbord. Det här kan jag visa er är den enda frysen som vi ska dela på 4 personer. Och det här är kylen. Så det är lite läskigt. Och sen är det bara förråd och grejer. Så det var en liten apartment tour. Ni kan få en, jag vill ge er en uppdaterad version sen när mitt rum är klart kanske. Men jag vill i alla fall vlogga den här helgen för att det är fotbollshelg. Alltså vi har vår första hemma fotbollsmatch. Och nu kanske ni tänker, men Tova du gillar ju inte fotboll och du förstår inte ett dugg om vad som sker på planen. Nej, det gör jag inte. Men det är alltid ett roligt jippo när det är första fotbollshemmamatchen. Så att imorgon lördag då är det matchdag. Då blir det tailgating, fotbollsmatch, utgång, massa grejer. Och sen tänker jag att det är alltid kul att följa med på en vanlig helg på college. Så att det får ni göra. Men nu ska jag i alla fall... Men nu ska jag i alla fall ta och plugga lite. För att det går ju trots allt i skolan. Även om det är sommarsession. Innan vi... Jag tror att Mängen och jag ska dra och... Gud, jag kan inte prata idag. Dra och köpa boba
om en liten stund. Och ikväll så blir det movie night och frozen yoghurt. Så det blir en chill men mysig kväll. Så laddar vi upp inför imorgon helt enkelt. God morgon. Klockan är typ 9:30. Men oj. Jag har pratat med min bästa vän Elin från sängen i ett tag. Och nu om en liten stund så kommer en tjej för att kolla på min säng som jag säljer. För att vi fick ju, det var redan möblerat, den här nya lägenheten då. Och så jag behöver sälja min säng. Så förhoppningsvis så gör jag det idag. Jag har ingen frukost där hemma. Så att det måste vi försöka fundera ut hur vi ska göra med det. Men lite senare så tror jag att jag och Megan ska dra till poolen. Det är hennes pool. Så jag kanske cyklar över dit och snor frukost från henne. Och sen hänger vi i poolen. Men först så ska vi försöka sälja en säng. Vlog. Oh, hey vlog. Good morning. Good morning, coffee. Good morning. I just sold my bed. I think I told them before. Yay. And now we're getting coffee. Yes, coffee. Yes, they got muffin tops too. What's that? It's a top of a muffin. Okay. On top of your coffee? Oh, you could put it on top of your coffee. Okay. I thought it came like a drink on top. And then on top. Like that'd be kind of cool. Yeah. What if we invented that? We just invented something new. Yeah. Okay, I call it a franchise of it. Awesome. Do you guys want straws? Yes, please. Yeah, could we get 2 straws? Give us oh pink my ones, god! Which means we're pretty. Thank you. Oh. Together? Yes, but also we need to explain what this is. Okay. So, vlog. Cookie butter, cookie this butter, is cookie a, butter. This is an iced cookie butter latte. Uh huh. If you don't know about cookie butter, I'm putting you on. Good. It's like Biscoff. Biscoff. Delta Airline cookies. Those. New fall flavor for Death yes. Rose. First and, like, time trying. Some cream on top or something. Yeah. Whipped cream. Soft top. Soft top. Yeah. Let's go. Just like me. Nu ska jag ta oss över till Megans lägenhet och troligtvis gå till poolen för att det är, jag vet att jag klagar mycket på värmen, men det är för att det är 40 grader ute och jag är inte byggd för det. Så att jag inte stod på det. Jag är i alla fall aspeppad på att hoppa i poolen. Här kan ni få se hur de nya lägenhetshusen ser ut som vi numera bor i. Jag är så nöjd och glad hittills. Nu ska vi iväg på fotbollsmatch. Det här är min outfit. Classic. Shorts, tank top och fake byggen. Det är svinvarmt utomhus fortfarande. Vi var precis vid poolen, vilket var jätteskönt. Men nu ska vi ut i värmen igen. Jag förstår. I have no idea, actually. We watched her for 2 seconds. Who's me? People fully think that they work here. Paid for this. No. This is just, a fashion choice. They just showed up in the cow suit. Yes! Let's go, Aggie!
7. Matt, second down goal. Nu håller jag på att göra mig i ordning. Vi har varit på fotbollsmatch och jag tror att det var. Men det är varmt som vanligt. Så att jag sitter här med en fläkt, därför ni inte hör mig så bra kanske. Dricker en liten drink och vi ska strax börja föra och sen dra ut. Megan is here choosing outfit. She looks great in everything, but she doesn't think she looks great in anything. That's the problem. Hey vlog! Vlogga! Vlogga! Did you see that I cut that in the my last vlog? I have to show you that. No, I didn't. Can't tell if I'm walking by. Okay, wait. Man förstår hur varmt det är liksom. The V is popping. Hard it is when my veins are popping. That's terrible. Nu måste jag gå och tvätta händerna. Jag tvättar händerna 100 miljoner gånger när jag sminkar. Är det någon annan som gör det? Det är alltså fotbollskillarna som vi förväntar oss ska hosta fest ikväll. Men det händer ju alltid någonting på campus så att det går ingen brist, kan man säga, på oss. Vill ni veta något roligt som jag lärde mig i min på min kurs som jag läser just nu? Jag läser en kärleks- och relationsvetenskapskurs. Och häromveckan så, den här kursen handlar om liksom biologin. Vad händer i kroppen när man blir kär? Vad biologiskt sett, liksom, vilka attraheras man av? Vilka söker man sig till? Massa sådana grejer, kemin bakom det, bla bla. Och förra veckan så läste vi en studie som handlade om hur smärtstillande faktiskt kan dämpa hjärtesorg. Så tekniskt sett kan du ta Alvedon typ, eller Ipren, mot hjärtesorg. Det var i alla fall en studie som de gjorde där de jämförde physical pain och emotional pain och gav vissa av dem som deltog i studien smärtstillande och andra en placebo. Och när de jämförde då de här brain scansen så kunde man se att det fanns områden som överlappade i physical pain och emotional pain. Ja, i alla fall. Det tycker jag var lite coolt att typ Alvedon kan hjälpa om man går igenom ett breakup eller är hjärtekrossad. Hej! Okej! That's so funny. That's so cute though, the top. Julia just showed something that's not supposed to be showing when she was dancing. Vi lär oss om massa knäppa grejer i den här kursen. Jag får berätta mer om det sen. Men nu ska jag sminka färdigt mig i alla fall så att ni blir av med mig för en gångs skull. Okej. It's time! Nu har vi förat och ska vidare till en annan förfest och sen på en annan, ett house party. Okay, the update is that we went to whatever, where we were. How long? We were in a while. Okay, we were there longer than we... Yeah. Longer than we should have been. Yeah. And now we're at Taco Bell. And now it's time for confessions. When was the last time you lied? Probably like an hour ago. Who's the last person you searched on Instagram? Probably me. I actually don't know. Oh, she has me blocked. Good. Paige? Paige.